Game Gamer. Borgmästare Svensson är i knipa. Han har precis blivit borgmästare i stan och det är ingen som hjälper honom. Folk bara går omkring och grisar ner. Husen blir smutsigare och smutsigare och ligger en massa skräp överallt. Och hundbajs. Men det värsta är att borgmästares uppdragsgivare har sagt att han måste göra något åt problemen så fort som möjligt. Annars får inte vara borgmästare längre. Någon måste hjälpa honom. Hej, här kan du välja vilken stad du vill spela. Om du redan har börjat med en stad väljer du den igen, så fortsätter du där du slutade spela sist. Om du vill ta bort en stad väljer du den staden och tryck på delete-tangenten. Tryck på escape när du vill avsluta spelet. Klicka på mig! Nej, inte han! Kom klicka igen, på mig! Nej, mig! Kom igen, mig, mig! Ja, hej du. Ja, jag har dessvärre lite bråttom nu för tiden. Det är en förfärlig soppa. Mina uppdragsgivare kräver stora förändringar i staden och det kan inte gå fort nog. Så jag måste sätta igång, annars får jag nog börja se mig om efter ett nytt arbete. Oj, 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 tänk vad min fru skulle säga då. Men du kan väl gå omkring och ta dig en titt på stan? Ja, om du går omkring lite på stan så hittar du nog något som du kan hjälpa till med. Tänk om det fanns fler bänkar. Då skulle man kunna sätta sig ner och vila här i stan. Hej på dig! Jag heter Li Hong. Det är jag som försöker hålla ordning på stormarknaden här. Jag är upptagen med just då kassan. Du kan väl plocka upp varorna som hamnar på golvet? Vilken olycka! Li Hong små tomatburkar! Åh nej! Åh nej! Fint! Vad ska vi välja? En bänk? Det var en bra idé.
träd längs gatan, det är en bra idé. Det är inte klokt alltså. Någon borde ju göra något. Stan har blivit helt fantastisk. Tack för det. Vi måste skynda oss och få ordning på stan. Annars är det slut med Svensson som borgmästare. Ja, vad bra att du har kommit till stan. Till din tjänst. Om jag inte kan hjälpa dig så kan du väl hjälpa mig att städa upp på gatorna. Hjälp mig med att välja igen. Bra val!
Du kan gå in i affärerna och prata med folk om du vill. Du kanske får hjälpa till med något. Tänk om alla människor vore som vår kära borgmästare. Hej, jag heter Carola och det här är mitt fina bageri. Du får gärna se dig om i bageriet, men akta dig så du inte bränner dina små handsingar på den varma ugnen, för det kan göra så ont. Inte sant, lilla vän? Wienerbröden är färdigbakta och ska bara dekoreras. Det skulle staden också behöva. Finemang! Det var snyggt! Rådhustorget är egentligen väldigt fint. Men lite förändring skadar väl aldrig. Det valet blir styrelsen glad för. Jag ska baka en massa bullar. Kunderna är alldeles tokiga i dem. För ett tag sedan gick jag över från plast till porslinskoppar. Om ni bara folk kunde lära sig att inte ta med sig kopparna eller slänga dem i soptunnan. Du, hallå, du står i vägen.
Hej, jag heter Per. Jag är trädgårdsmästare här i museiträdgården. Se dig gärna omkring. Trädgårdsmästaren vill att vi rensar tisslar i trädgården, men det orkar jag inte. Linn har planer på att öppna en butik här i stan. Vad ska det vara för en sorts butik? Nej, så fint. Du kan alltid hjälpa mig med att rensa ogräs i trädgården. Du får gärna gå in på museet, men se upp så du inte väcker Olle, den snarkande museivakten.
Du är en riktig arbetsmyra, va? Att se stan blomma upp. Hör nu, lilla vän. Ser jag ut som en som vill bli störd? Hej, jag heter Linn och det här är min nya affär. Folk här i stan behöver verkligen klippa håret. De ser så tråkiga ut. Folk på gatan har så bråttom att de inte ens har tid att få hjälp. Mina uppdragsgivare kommer på besök. Är jag slut som borgmästare? Här ser jag ut som 17. Vad duktig du är! Fint! Vad ska vi välja? Ett utmärkt val. Stan skulle bli fin om bara någon ville göra. Oj!
Ja, om jag någonsin får tag på de där busungarna som far omkring och målar på väggarna. Jag tror att det heter graffuti eller griffatti eller något sånt. Om mina uppdragsgivare får se det så ja, då blir det bråk. Rufus, alltså trädgårdsmästarens hund, bajsar på gatan. Det luktar riktigt, riktigt illa om du trampar en hög. Bara så du vet. Nej, nu måste du gå ur vägen. Ja, vad bra att du har kommit till stan. Det är faktiskt Olle som skålar rent på museet, men han sitter bara och slöjar och då får jag göra det istället. Några val är svårare än andra här i livet. Suveränt! Jag är mycket konstintresserad. Se till att vi får mera konst. Barn ska varken synas eller höras. Särskilt inte du. Du kan väl låna till det bland påläggen i kyldisken. De ligger i en enda röran. Folk heter päron som aldrig förr. Kan du fylla på med päron? Museet har så många tavlor, men det fattas några statyer. Du är en superduktig hjälpreda. Superduktig. Ja, man kan inte få allt, lilla vän. Men vad ska vi ha? Lysande beslut. Vill du fylla på kyldisken med leverpastej? Jag håller kvar på tomatburken under tiden.
Du är en superduktig hjälpreda. Superduktig. Kunderna ska hålla ordning. Annars får de inte handla hos Li Hong. Åh nej, inte burktomaterna. Åh, vilken olycka. Li Hong små tomatburkar. Åh nej. Nu finns det inget mer som du kan hjälpa mig med. Tänk om det... Vart tog nu saxen vägen? Har du sett den? Nämen, där var den ju. Hörde du, kan du kila över till Mario och hämta en kopp kaffe till mig? Inget socker, tack. Utan koppar, ingen kaffe. Gå ut på stan och se om du kan hitta mina koppar. Borgmästare Svensson tycks inte vara särskilt populär här i stan. Men det verkar som han gör så gott han kan. Åh nej! Jag har slut på bröd! Vad ska jag servera nu till kaffet? Målningen. Åh! Ja, vi måste få bort all graffiti från stan. Det kan inte gå fort nog. I kanalen finns en hemlig genväg in till parken. Vackert väder. Tänk om alla med... Tack ska du ha! Precis vad Mario behövde! Fint! Vad ska vi välja? Det valet blir styrelsen glad för. Jag ska baka en massa bullar. Kunderna är alldeles tokiga i dem. Kan du inte hjälpa mig att baka bullar? Tack, min lilla hjälpreda. Ja, jag skulle kunna tänka mig
Eller jag menar, mina uppdragsgivare skulle kunna tänka sig en glasskiosk. Ja, och det kan inte gå fort nog. Det valet blir styrelsen glad för. Folk är så lata av sig. De vill ha färdigskivat bröd. Du kan hjälpa mig att skära limpan i skivor och packa den i påsar. Men akta fingrarna, vännen. Det är inte dem du ska skära i. Finemang! Det var snyggt. Vad katten har min brödkavel tagit vägen? Tack, min lilla hjälpreda. Mitt hembakta franskbröd är gjort av mjöl, jäst, smör, lite salt och... Åh nej, jag har ingen mjölk. Jag ska baka en massa bullar. Kunderna är alldeles tokiga i dem. Kan du inte hjälpa mig att baka bullar? Har du träffat Lin? Ja, det är hon som har öppnat den nya affären här intill. Hon är en riktigt mysig liten calzone. Och Mario älskar calzone. Behöver vi inte lite mera liv och rörelse på gatan? Suveränt! Snart exploderar jag! Jag står vad om att det är en tjuv som har stulit min kvast! En kvasttjuv! Citronerna går åt som smör i solsken! Nu måste de fyllas på igen! Åh nej, inte burktomaterna! Åh, vilken olycka! Li Hongs små tomatburkar! Åh nej, åh nej! Åh ja... Tänk om det fanns ett charkuteri i stan. Då kunde jag köpa biff. Oj! Tack, min lilla hjälpreda. Har du sett min kulspetspenna? Den måste finnas i affären eller precis utanför. Några val är svårare än andra här i livet. Lysande beslut! Nej, nu måste du gå i vägen. Åh, vad snäll och fyll på kyldisken med salami! Andra stunden är det putsväck. Min kära lilla miniräknare, där var du ju. Kom till Li Hong. Osten ska finnas på och du kan hitta en lucka i din kalender, kompis. Du är en superduktig hjälpreda. Superduktig. Han, John där, går och pratar om att öppna en charkuteriaffär eller en fiskaffär. Tänk om han kunde bestämma sig. Vad tycker du? Lysande beslut!
ska hålla ordning. Annars får de inte handla hos Li Hong. Om varorna ligger kvar på golvet är det säkert någon som trampar på dem. Riktigt svinaktigt! Citronerna går åt som smör i solsken. Nu måste de fyllas på igen. Kunderna ska hålla ordning. Annars får de inte handla hos Li Hong. Nu ser det fint ut igen. Gult är min älsklingsfärg. Om varorna ligger kvar på golvet är det säkert någon som trampar på dem. Riktigt svinaktigt! Whoops! Hej. Ja, det är jag som är John. Jag har redan hört talas om hur du hjälper till i stan. Det är rätta takter. Kan du hämta en kotlett från kyldisken? Härligt. Tack ska du ha. Fint. Vad ska vi välja? Det valet blir styrelsen glad för. Jag måste skiva en massa kotletter. Vill du hjälpa till? Så där. Så var det klart. Min kniv behöver slipas. Så där. Så var det klart. Det sägs att det hänger en kul tavla på museet som föreställer en man som är gjord av blommor. En så tokig tavla borde du kunna hitta. Jag har inte så många kunder så jag kan väl lika gärna ta mig en kopp kaffe. Vill du hämta en kopp kaffe åt mig hos Mario? Innan jag öppnade affären så var det ingen som berättade för mig att det bullrar så mycket från bygget här intill. Borgmästaren är ju duktig egentligen.
Tänk om han kunde ordna så att bygget här intill blev färdigt. Olle, du vet han på museet som sover hela tiden. Han har lånat en av Marios koppar. Men han har inte lämnat tillbaka den. Nej, den bandito. Och nu fattas det koppar för Mario. Kan du se till rosorna åt mig? De behöver nog lite sällskap, de små liven. Kyrkotorget skulle behöva fräschas upp. Är inte det något som du kan fixa? Jo, jag vill lova att det blev fint. Du är en guldklimp. Det var den fånigaste tavla jag någonsin sett. Rådhustorget är egentligen väldigt fint, men lite förändring skadar väl aldrig. Bra val! Kalla tiders! Det är prima, prima! Forza pizza! Kan inte du skaffa mig några burktomater pronto? Kan inte du kila ner till parken och plocka ros till din flickan? Hon är alldeles tokig i rosor. Och du är prima, du lilla hjälpreda. Men många behöver din hjälp, inte bara Mario. Glad, tror du inte? Ja, man kan inte få allt, lilla vän. Men vad ska vi ha?
pizza. Jippi! Ah, det blir härligt att servera pizza. Ja, nu finns det inte så mycket mer att göra här. Du vet, inga kunder, inget arbete. Kunderna ska hålla ordning, annars får de inte handla hos Li Hong. Inte burk tomaterna! Åh, vilken olycka! Li Hongs mot tomatburkar! Åh nej! Bara Li Hong inte får spader! Hjälp mig med att välja igen. Bra val! Usch, vad fabrik, va? Hej på dig! Bageriets kakor är verkligen... Va? Mina uppdragsgivare är intresserade av en tavla med två gubbar som spelar kort. Ja, den skulle visst finnas på museet. Kan inte du undersöka det? Allt prat med mina uppdragsgivare har gjort mig sugen på en av Carolas kakor. En borgmästarkrans kanske. Nåja! Ja, se bara. Nu har den där korkade hunden bajsat på gatan igen. Ja, någon måste ta bort det där som luktar. Ja, det kan inte gå fort nog. Bra! Det är hög tid att vi renoverar fabriken. Vad tycker du att vi ska göra med den? Nu blir stan förhoppningsvis lite renare. Hallå? Du är en superduktig hjälpreda. Superduktig. Ja, man kan inte få allt, lilla vän. Men vad ska vi ha? Ett utmärkt val.
Sådär, nu ska nog allt ordna sig. Jag har inga såna där runda saker som höns lägger. Visst ja, det är ju ägg som fattas. Äggen har tagit slut. Kan du kila efter några så är du en sockertopp. Jag ska baka en citronkaka, men mina citroner är slut. Kan du inte hämta några, min lilla tårtsmula? Kan du inte skaffa en citron åt mig? Kan du inte skaffa en citron åt mig? Det är alldeles för mycket socker i bageriets kakor. Kan du inte få ut änderna från museet? De förstår sig ändå inte på konst. Och Olle kan man ju inte fråga, för han har ju gått i det. Fint. Vad ska vi välja? På bra val! Det ger säkert många kunder. Så där, nu ska nog allt ordna sig. Det skulle ha kommit en ny tavla till museet idag, men den måste ha hamnat fel. Leta i affären efter ett brunt paket. Tavlan kan mycket väl ha hamnat på stormarknaden hos Li Hong. Museet har så många tavlor. Nåja. Jag måste bara säga att stan har blivit mycket pryd. Har du sett den gamla mumien på museet? Den ger mig gåshud. Du är jättemodig om du vågar gå in. Usch. Ja, jag vet precis vad jag skulle välja. Nu kan vi borgmässans uppdragsgivare inte ha mer att bråka om. Jag måste klippa bort grenar från träden så det kommer in lite mer sol. Men jag kan inte hitta den där. Vad är det nu den heter? Härligt, där är den ju.
Så ja, inga fler träd nu. Inga fler träd. Får jag komma fram? Bra val. Jag känner mig lite vissen. Kan du hämta något kallt att dricka åt mig? Det är faktiskt Olle som skålar rent på museet, men han sitter bara och slöjar, och då får jag göra det istället. Hallå? Härligt, nu orkar man jobba ett tag till. Vi ska ha nya gatlyktor, men jag har ingen aning om hur man gör. Jag behöver en ljus idé. Varför kom jag inte på den själv? Mario har det konstigt. Det kittlar i Marios mage. Mario tycker det är konstigt. Det började när Lin kom till stan. Kan inte du chilla ner till parken och plocka ros till din flickan? Hon är alldeles tokig i rosor. Blir Bella Lin glad, tror du inte? Stan skulle... Va? Folk förstör naturen när de slänger skräp överallt. Om vi väljer en soptunna slipper vi kanske lite av skräpet. Suveränt! Marios kaffe är jättegott. Hallå, du står i... Va? Finemang! Det var snyggt! Li Hongs mot tomatburkar. Åh nej, åh nej. Hjälp mig med att välja igen. Det valet blir styrelsen glad för. Tack min lilla hjälpreda. Jag är mycket... Oj! Vilken tur att de öppnat en ny charkuteriaffär, för vi har faktiskt slut på färskt kött. Om du hämtar kött så stannar jag här och håller ett öga på tomatburkarna. Bra idé va? Snyggt jobbat. Nu blir Olle glad. Om han vaknar någon gång. Ja, jag vet precis vad jag skulle välja.
skulle ha valt något annat. Folk äter päron som aldrig förr. Kan du fylla på med päron? Jag är så hungrig, men du är bäst på att hämta lunch hos Mario och jag är bäst på att vakta mina tomatburkar. Vill du fylla på kyldisken med leverpastej? Jag håller kvar på tomatburkarna under tiden. Borgmästaren, han är ju slöare än en sengångare. Oj! Nu finns det inget mer som du kan hjälpa mig med. Man kan inte... Va? Ja, men vad är min... Ja, det ser ut som en blandning av en yxa och en kniv. Det som jag saknar. Tack ska du ha. Jag är en riktig fårskalle. Fint. Vad ska vi välja? Det var verkligen på tiden. Jag behöver några tomater att pynta skyltfönstret med. Kan du kila bort till stormarknaden åt mig? Okej, okej. Mario lite skäms. Jag var inne hos Lindflickan för ett tag sedan. Och så glömde jag min kaffekopp. Mario lite skäms. Du är en superduktig hjälpreda. Superduktig. Kyrkotorget skulle behöva fräschas upp. Är inte det något som du kan fixa? Det var ett jättebra val. Mamma mia! Mario behöver kött i en fart. Pronto, pronto! Kött finns på stormarknaden, men jag vill helst ha kött från en riktig charcuteriaffär. Nej, men nu har Mario gett mig blommor igen. Gud vad mitt hjärta bultar. Han kanske är min typ i alla fall. Prima! Speglarna behöver putsas. Men jag kan inte hitta rengöringsmedlet. Nej! En kundvagn har försvunnit. Det är en av de hopplösa kunderna som har tagit den med ut från affären. Du måste hitta den, så stanna här hos tomatburkarna. Tack ska du ha. Jag är en riktig fåg. Åh nej, inte burk tomaterna! Åh, vilken olycka! Li Hongs mot tomatburkar! Åh nej, åh nej! Bra val! Det ger säkert många kunder. Nej, men där var den ju. Rådhustorget är egentligen väldigt fint, men lite förändring skadar väl aldrig.
Nu kan vi borgmässans uppdragsgivare inte ha mer att bråka om. Hörde du, kan du kila över till Mario och hämta en kopp kaffe till mig? Inget socker, tack. Mamma mia! Mario behöver kött i en fart! Pronto, pronto! Tack så mycket. Kyrkotorget skulle behöva fräschas upp. Är inte det något som du kan fixa? Det valet blir styrelsen glad för. Grazie, tack ska du ha. Precis vad Mario behövde. Fint. Vad ska vi välja? Det valet blir styrelsen glad för. Min kniv behöver slipas. Det sägs att det hänger en kul tavla på museet som föreställer en man som är gjord av blommor. En så tokig tavla borde du kunna hitta. Så där. Så var det klart. Du har börjat bra. Åh! Har du sett att Mario ger blommor till Lin ibland? Jag tror han gillar henne. Varför får aldrig jag några blommor? En av mina brödkorgar har försvunnit. Jo, brödkorgen måste ju finnas någonstans i stan. Men var? Som det ser ut här. Whoops! Jag tror att Lin och Mario gillar varandra. Undrar om de är kära. Lin och Mario älskar varandra. Pussas och kramas. Mitt bageri skulle behöva fräschas upp lite. Men vad kan vi göra? Det var ett jättebra val. Spring iväg och hämta en av Marios frasiga lunchpizzor, så gör det åtminstone lite nytta. Ja, jag är säker på att allt käbbel med mina uppdragsgivare skulle gå mycket bättre om jag bara fick en glass. Bara en liten. Sådär, nu ska nog allt ordna sig. Vi måste skynda oss och få ordning på stan. Annars är det slut med Svensson som borgmästare. Du är en superduktig hjälpreda. Superduktig. Behöver vi inte lite mera liv och rörelse på gatan? Alla tiders. Hör! Mario behöver grönsaker. Kan du hjälpa mig?
kan inte du kila ner till parken och plocka ros till linflickan? Hon är alldeles tokig i rosor. Nej, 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 nej! En kundvagn har försvunnit. Det är en av de hopplösa kunderna som har tagit den med ut från affären. Du måste hitta den, så stanna här hos tomatburkarna. Barn ska vara... Oj! Bageriet, nåja! Va? Hongs lilla kundvagn, äntligen tillsammans igen, tack! Jag har goda nyheter. Mina uppdragsgivare har varit på besök och de blev så förtjusta i stan. De har till och med gett oss en guldstaty för att de aldrig har sett någon liknande. Nu är frågan bara vem statyn egentligen föreställer. Nej, jag är inte alls ledsen för det. Jag är bara besviken. Men om det inte går att göra på något annat sätt, så hurra för staden! Hurra för staden och hurra för dig! Här är det fan... Va? Så var det färdigt. Var det verkligen inte värre än så här? Ja, staden har ju blivit en riktig liten pärla och tänk att vi vann priset för årets bästa stad. Mm. Nu blir min fru stolt. Ja, ja, okej, du hjälpte också till lite grann. Tack ska du ha. Hurra för staden och hurra för dig! Nu när fabriken inte smutsar ner så mycket så tycker jag att stan har blivit grön och skön. Tack, min lilla hjälpreda. Det var den fånigaste tavla jag någonsin sett. Du är... Mm-mm. Hallå? Hurra för... Hallå?
Här är... Va? Hurra för staden! Ah! Här är det fantastiskt! Nåja! Hurra för staden! Och hurra för dig! Jag hade aldrig kunnat drömma om att jag skulle få det så bra här i stan. Det har bara blivit bättre och bättre. Tack vare dig. Nu går affärerna som smort. Nybygget är färdigt och stan har blivit jättetrevlig. Det ska du ha tack för. Det var bra att borgmästaren inte fick sparken. Nu behöver kunderna bara lära sig att städa upp efter sig. Hurra för stad! Så var det färdigt. Var det verkligen inte värre än så här? Ja, staden har ju blivit en riktig liten pärla och tänk att vi vann priset för årets bästa stad. Nu blir min fru stolt. Ja, ja, okej, du hjälpte också till lite grann. Tack ska du ha. Jag har aldrig trivts så bra i stan som nu. Staden har godkänts av borgmästarens uppdragsgivare och vår hjälp behövs inte längre. Men vi kan ju alltid ta en sväng och titta på den färdiga staden. Kom!